Emelie, äntligen fick du göra dina första steg på Strandvallen i gröna dräkten. Yes. Det var ju inte så kanske uppåtlyftande tillställning, men det var verkligen kul att se dig på planen. Hur upplevde du det hela själv? Det är självklart jättekul att få vara tillbaka och spela på Strandvallen och inför så mycket folk. Och göra debut i Allsvenskan naturligtvis. Men som sagt, det är surt och att vi inte tar poäng. Och det kommer vara surt tills på måndag när vi kör igång igen. Men för mig själv så är det ju såklart en seger att få spela 90. Hur ser du framöver här nu då? Det är ju inte den enda viktiga matchen som spelas under hösten här, utan... Nej, men det gäller ju att vi tar tag i det på måndag och går tillbaka till oss själva och ser vad vi kan göra bättre allihopa. Och det gäller att vi tar jobbet. Så att det gäller stenhårt på träningar hela veckan och så tar vi tag i nästa match. Det var kul att se dig. Det var kul att spela. Ja, det står 0-1 på resultattavlan, David. Det var repris från bortamatchen, kan man väl säga. Vad har du för åsikter om? Ja, mina tankar just nu är ju såklart att det är en riktigt tråkig förlust. Förlust med 0-1 och en första halvlek där vi inte riktigt är på tå. Tappar mycket boll i fyra lägen, vi blir utspridda. Kristianstad gör det bra, ska sägas. De spelar tight, spelar med tre centralt och... Vi får det svårt att hitta upp och även hitta bakom. Skapar mycket fast situationer, en fyra hörner i inledningen och även en frispark i 23 minuter som de gör mål på. En väldigt fin frispark. Vi kommer inte riktigt in i första halvlek alls, utan matchen böljar fram och tillbaka. Och vi har väl något läge på något inlägg och någon hörna som vi skapar så när, men... Men det är det jag tycker är framförallt i andra halvlek som vi ska ta med oss, där vi rycker upp oss och vi får mer boll, värderar bättre, vi håller bollen, vänder spel, vi kommer runt mycket mer på kanterna, vi kommer in också med bollen in till box och vi skapar ett flertal lägen, riktigt farliga lägen, där vi tyvärr inte får till det sista då. Försöker också sista 20, tror jag det är, 20-25 och trycka på med en extra forward, men Kristianstad rider ur stormen.